Oh, det fungerar. Jag har antagit inte vill kvaga magen igen. Nej, vad är CBA, man? Kör PUBG, nice. Så är det meningen att den här ska... Den har ju inventory. Chassi bara. Billy. Lite duct tape. Billy. Vargar. Oh fuck, oh fuck, oh fuck. Billy. Okej. Okay. I'm getting too old for this shit. Billy. Vi måste springa ner. Billy. Där, jag ser dem. Victor Hilmersson. Ah! Skjut då, skjut då! En är down. Jag tog två. Bakom dig. Billy. Fuck. Jag tror han tog det. Nej. Jag tror jag är död. Fick en. En till är död. Oh shit, jag har ingen skott. Snyggt. Bandagerar upp snabbt. Jesus. What the fuck? Va? Hur många som helst. Jag är Oscar, I don't see colors. Inte jag heller. Alltså, vi blir attackerade. Hur många var det som helst? Yep, you know what to do. Oscar, I need your lost blood. Please, no.